Det kan ju ha varit farligt när man var ute och reste på den här tiden. Så Thunberg, han hade ju en bössa, en specialbössa med en bila monterad på. Och på den tiden, man kunde ju skjuta ett skott. Sen tog det ju en hisklig tid att ladda om. Och då var det ju bra om man kunde ta till den här bilan för att anfalla det som anföll en. Så att man kunde skydda sig och värja sig mot fienden. Sannolikt mest mot vilda djur skulle jag tro. Jag heter Mats Gertsson och är museiintendent här på Evolutionsmuseet. Jag är ansvarig för blomväxterna i herbariet som även växtsamlingarna kallas. Och herbariet har ungefär 3,1 miljoner föremål totalt. Bakom oss har vi det som vi kallar för Thunbergrummet eller praktrummet där vi har våra äldsta historiska samlingar. Och om ni följer med in här så ska ni se vad vi kan hitta. Att vi kallar det för Thunbergrummet, det beror ju främst på att den här grå skåpen man ser i bakgrunden här. Det är Thunbergs originalskåp med Thunbergs samlingar. Och det är ungefär 29 000 föremål mellan tummen och pekfingret. Men vi har även en del andra samlingar. Drottning Lovisa Ulrikas herbarium. Vi har Olof Celsius, Flora Upplandica. Och vi har Joakim Bursers Hortus Siccus från början av 1600-talet. Och de här samlingarna, de är avsedda för forskning. De är inte utställda. Det är de alldeles för känsliga för. Men vi har haft bakom kulisserna visningar en gång om året. Nu har det varit i mars i flera år. I år blev det tyvärr inställt. Men då mindre grupper på ungefär 10 personer har kunnat komma och titta på. Jag har haft en visning på engelska och en på svenska. Och det har varit mycket uppskattat. Så att i framtiden får man hålla utkik efter nya datum. Ja, jag tänkte kunna kanske visa lite grann om Thunbergs herbarium. Det är ett föremål som jag tycker är kul att visa. Det är en orkidé som heter Cypripedium japonicum. Det är en japansk orkidé. Släkt med vår guckosko. Oj. Jag ska plocka fram materialet. Här har man bilden på den. Den är avbildad. Då ska jag gå och hämta materialet. Så här har vi materialet. Här står det Cypripedium japonicum. Likadant här, Cypripedium japonicum. Det är lite besvärligt här med de här arken. Vad man just gjorde på den tiden, det var att man skrev all information på baksidan. Så här kan man se att det står E. Japonia Thunberg. Så den här har alltså Thunberg samlat själv i Japan när han var där. Om man lägger den här bredvid den här illustrationen så kan man se att illustrationen faktiskt är baserad på det här materialet. Titta här, det här bladet här. Det har vi där. Ett blad här uppe, det är där. Men man märker också att bilden är spegelvänd. Och det kan man ju fundera på vad det beror på. Men det är så enkelt att det här är ett kopparstick. Så när man gjorde själva kopparsticket så är det i rättvänt. Men sen när man trycker från kopparsticket så blir bilden spegelvänd. En annan rolig sak som jag brukar visa, det är drottning Lovisa Ulrikas herbarium. Och då är det säkert ett material samlat av Per Kalm. Och Per Kalm, han reste i Nordamerika. Utsänd av Linné, kanske nog inte finansierad av Linné. Jag kan misstänka att kungahuset finansierade hans resa. Men alla kanske inte känner till att Sverige hade en koloni i Nordamerika under en kort period i mitten på 1600-talet. Som kallades för Nya Sverige vid Delawarefloden. Sen förlorade Sverige kolonin till holländarna och sen holländarna förlorade till britterna och resten är historia. Men materialet som jag har här, det är ganska intressant. För att det är som vanligt ingen information på framsidan. Bara växten som är pressad. Men vänder man så har man ganska mycket information. Och här har vi då namnet Dracontium folis subrotundis. Och en hänvisning till Linné Species Plantarum. Men också intressant, björnrötter, björnblad av de svenska. Kalm var ju här kanske 100 år efter, eller ungefär 100 år efter vi förlorade kolonin. Men uppenbarligen så fanns det fortfarande svensktalande personer kvar här. Så björnrötter, björnblad av de svenska. Polecat root, polecat weed av de engelska.
växer vid sidor av kärr ut i norra Amerika. Blommar i nya Sverige vid den 14 mars. Färska örten har den vedervärdigaste lukt som någonsin kan givas. Roten brukas i medicin med fördel detsamma som arum vulgarum tjänar till. Så det är kul med de här notiserna som ganska vanligt förekommande på Kalms insamlingar. Och nu för tiden heter den här skunkkalla på svenska. En invasiv art i södra Sverige. Den är nordamerikansk från början. Den luktar verkligen vedervärdigt för de som inte har provat att lukta på den. Det kan jag intyga. En annan rolig sak som jag brukar visa, det är, man går tillbaka i tiden, det är Olof Celsius herbarium Flora Upplandica från början av 1700-talet, kanske lite tidigare. Olof Celsius ska inte blandas ihop med Anders Celsius som var en brorson som uppfann den temperaturskala vi har idag. Det här är ju lite annorlunda mot det tidigare materialet vi har sett. Det här är ju bundet i volymer. Jag brukar visa en som är lite rolig för att den har både växter och djur på samma ark. Här. Och det här är kungsmynta på svenska. Eller oregano faktiskt. Oreganum vulgare. Och här har man också satt dit en aurorafjäril, en hanne. Man kan nästan säga att det här är lite fusk. För att aurorafjärilen, för de som känner till det, de vet att den flyger tidigt på säsongen. I maj kanske. Medan kungsmyntan, den brukar inte blomma förrän bortåt juli ungefär. Så att de här har inte samlats samtidigt på året. Men däremot så är det intressant att en fjäril med här. För att kungsmyntan är en väldigt bra växt om man vill locka till sig dagfärlar och andra pollinerande insekter. Så vill man ha det i sin trädgård så är kungsmynta ett bra val. Nu tänkte jag att vi skulle titta på de allra äldsta samlingarna vi har i herbariet. Det är Joachim Bursers Hortus Siccus. Och Joachim Burser var en tysk apotekare som flyttade till Sorø i Danmark. Och han skapade ett stort herbarium. Och var man apotekare på den tiden var man ju tvungen att kunna sina växter. Och som ni ser så är det här också bundna volymer, precis som Olof Celsius herbarium. Inledningen kan man se här. Hortus Sicci, Seus Stirpum. Och sen står det lite mera som är lite svårt att läsa. Men jag är inte riktigt van med tidigt 1600-tals handstilar. Men det finns en del andra lite roliga detaljer i det här. Dels så använde sig Linné av det här materialet väldigt mycket när han skrev Species Plantarum. Och citerade väldigt mycket. Men om man kommer titta på materialet här så kan man också se att Olof Rudbeck använde det här materialet för att göra en världsflora. Och nu var det så att alla av illustratörerna var ju inte botaniskt kunniga. Men Olof Rudbeck som skulle göra den här floran, han var ju mån om att det skulle bli bra illustrationer. Och hade man en sån här illustration, ja, det syns inte så jättebra på hur blommorna ser ut. Men han visste hur blommorna skulle se ut, så då gjorde han små skisser här för att visa illustratörerna hur bilden eller blommorna skulle se ut så att han kunde få en bra illustration. Och här är ju väldigt elegant gjort. Det här är en art av släktet Talictrum eller rutaväxter, rutasläktet. Och här kan man se väldigt snyggt med ståndarna ritade på de här väldigt små blommorna. Ser man på själva materialet så är det lite svårt att se det. Men här får illustratörerna fått en god hjälp av Rudbecks lilla skiss. Omöjligt, man måste titta. Man kan se att kanten på herbariearken är förgyllda. Det är väldigt svårt att få på bild, men man kan se om man bläddrar till en så här. Och det är klart att drottningen ska ha förgyllda herbariark. Jag brukar säga att om min pension är för låg när jag slutar här, då ska jag komma hem natten innan och klippa av kanterna på det. Det är nog inte värt det, men jag brukar säga.